Hej, jag heter Carl Heath och jag jobbar på Interactive Institute och är en av de som är engagerade i projektet Makerspace i skolan som leds av Sollentuna kommun och där Lars Glimbert är projektledare för projektet. Och vår roll på Interactive Institute är att vara den tillämpade forskningsparten i projektet och vara med och driva och leda de innehållsliga processerna till delar. Projektet som vi sökte och som har runt 30 medlemmar, hette Makerspace i skolan. Och vi har valt i projektet att kalla det för Makerskola, kort och gott, och ni ser logotypen här på sidan. Och syftet till det är dels för att kunna ha en bra webbadress och kunna kommunicera ordentligt i sociala medier och så vidare med en kort och tydlig beskrivning av projektet. Projektet Makerskola är en fortsättning på en förstudie som Vinnova finansierade under 2014-2015 där 9 parter tillsammans tittade på hur man kan göra för att skolan ska bli bättre i sin digitalisering, framförallt avseende programmering och skapande med IT som material. Hur man kan använda IT på nya och andra och kreativa sätt i undervisningssammanhang i hela utbildningssektorn. Och det här förstudien genomfördes ett antal workshops och material testades och det avslutades med en konferens som heter Maker Days som var mycket uppskattad. Och det stora resultatet av projektet ledde fram till en ansökan som blev detta projekt Makerskola och som är ett 3-årigt Vinnova-finansierat testbeds-projekt som handlar om att förstärka och genomföra innovation avseende digitalisering i utbildningssektorn. Så vi lämnar in en ansökan och vi fick den lyckligtvis beviljade. Och en av de viktiga centrala aspekterna av det här projektet är att det är ett innovationsprojekt och att vi är en gemensam testmiljö för att pröva och utforska nya metoder och sätt att jobba på, material och vad det nu kan vara för någonting, processer. Och det kommer jag gå in mer i detalj på i den här presentationen. Vinnova som har finansierat delar av det här projektet är en myndighet som har hand om innovationsarbete i Sverige kort och gott. Och mer information om Vinnova finns på deras hemsida vinnova.se. Så lite kort om vad ni som projektparter har fått göra nu inför projektet. Ni har ju varit med i ansökan såklart på olika sätt och ni har också fyllt i ett projektpartsgodkännande som är en formaliserad relation mellan projektparten, projektägaren och Vinnova. Ett sätt att markera att nu är vi med i projektet. Vi har också i projektet en budget och en del av finansieringen den är hämtad från Vinnova och en del av finansieringen är så kallad egenfinansiering. Och en tanke med det här projektet är att den är designad på ett sådant sätt att det blir möjligt för stora delar av projektet förhoppningsvis att kunna leva kvar även efter projektets tid. Och för att åstadkomma det så har vi valt att lägga upp budgeten på ett sådant sätt så att verksamheter som vi hoppas på ska kunna leva kvar, de är egenfinansierade. Och syftet med det är att inte bygga en struktur, ekonomisk struktur hos projektdeltagarna som sen försvinner och försvårar för ett fortsatt arbete. Den projektfinansiering vi får till projektet används för att stödja och bygga upp strukturer som gör att det här arbetet hos respektive part kan fungera på ett bra sätt. Under projektet så kommer vi också behöva lämna in rapporter till Vinnova och det kommer primärt projektägaren Sollentuna ansvara för, men allihopa av oss kommer såklart vara med i rapporteringstillfället. Och detsamma gäller medverkan i olika aktiviteter. Med Vinnova kan det också hända att någon projektpart eller flera kommer vara inblandade i det över tid. Vad gäller projektledning och projektstruktur så är det här ett väldigt omfattande projekt och det är nationellt. Och för att kunna få god ledning så kommer ledningsarbetet primärt bedrivas av Sollentuna i samverkan med det interaktiva institutet. Men där alla projektpartner genom de typer av processer vi jobbar med i projektet kommer få möjlighet att ha en hög grad av inflytande i alla typer av beslut som påverkar den operativa verksamheten. Vi kommer också ha projektmöten i stil med de här uppstartmötena under ett antal gånger
under projekttiden för att säkerställa att vi har en bra dialog och ett gott arbete i projektet. Mer information om själva formalien och hur projektet är upplagt står att finna i ansökan såklart. Det finns på Vinnovas hemsida och det finns i projektets Google Drive som alla projektkontaktpersoner blir inbjudna till. Så om vi tar en liten titt in i projektet och hur det ser ut, så har projektet så som det blivit beviljat ett övergripande mål och det handlar om att utveckla Sveriges utbildningssystem inom makerkultur, makerspace och programmering. Och det här övergripande målet är nedbrutet på ett antal delmål. Och där finns det ett antal ord som är viktiga att ha kännedom om. Det första målet, att utveckla specialiserade testbäddar inom förskola, grundskola, gymnasie och särskola, innebär kort och gott att bygga miljöer och platser av kompetens där vi utforskar saker och ting som uppnår detta övergripande mål. Så det kan handla till exempel om ett antal lärare på en skola som i sitt löpande ordinarie arbete jobbar med att utveckla metoder och material kring programmering eller skapande med IT inom teknologin eller slöjden eller vad det kan vara. Och det som gör projektet för mer än löpande utvecklingsarbete, det är projektets möjlighet att lyfta, pröva, testa, verifiera och föra in ny kunskap i den här processen under projektets gång. Och vi kommer då ha särskilda sådana här testmiljöer för de olika skolformerna, men också kring till exempel upphandlingsfrågor för de science centers som är med i projektet och även inom lärarutbildningen. Och målbilden här är att kunna ha med fler partners under resans gång som är engagerade i de här frågorna. Det tredje målet, att intressera leverantörer för att utveckla och tillhandahålla metoder, modeller och material, det är ett mål som handlar om att just få de verktyg som används inom både IT och inom skapande med teknologi att bli mer tillgängliga och lätta att få tag på inom utbildningssektorn. Det handlar ofta om nya material som inte alltid har nått de leverantörer som skolan normalt sett använder. Och här krävs ett ordentligt fotarbete för att få det i rullning. Och det är en del av projektet. En annan del av projektet är att ta fram en slags plattform och metod för hur vi jobbar med fortbildning och innovation i utbildningssystemet mellan de här olika testmiljöer, mellan skolor, mellan projektpartners och så vidare. Och lite av det arbetet kommer jag gå igenom i de här uppstartvideosarna. Vi kommer också visa på och lyfta fram användning av olika typer av öppen hårdvara, mjukvara och andra lärresurser. För vi tror i projektet att om vi kan dela resurser som är öppna och fritt tillgängliga i högre grad och lära oss om hur man använder det i utbildningssektorn, så kommer vi förstärka våra möjligheter i utbildningssektorn att åstadkomma ett gott resultat. En annan sak slutligen som vi också har som målbild, det är att göra minst en Maker Days-konferens om året i projektet. Och om det innebär att vi gör ett stort arrangemang eller kanske en liten turné eller så, det får framtiden utvisa. Så det här är projektets mål. Om vi då tittar på effektmålen, det vill säga vad projektet ska ha uppnått efter det att projektet är färdigt, så menar vi på och tror att vi kommer kunna få ett stort antal huvudmän, ungefär 40, att använda sig av verksamhet sprungen i projektet i sin löpande verksamhet. Och vi tror också att minst 25 etablerade miljöer kommer kunna skapas runt om i landet som har särskild kompetens inom just de här områdena där de specialiserade testbäddarna har varit. Och en tredje målbild på strategisk nivå är att jobba med någon form av handlingsplan för den här typen av område för att kunna få ett bredare nationellt anslag och öka likvärdigheten och tillgången till IT som material och programmering i Sverige. Så det här är lite grann om bakgrunden och målbilden i projektet. Och i nästa video kommer jag gå in mer i detalj på hur processer ser ut och hur tidplaner ser ut och vilka verktyg vi kommer att ha.